us. Du har sagt att du gärna vill åstadkomma sexiga och utmanande bilder, men att du sällan lyckas med det. Ja, så är det nog. Jag vet inte. Jag vet inte varför jag egentligen har inte sexiga, men det är klart att man vill att en bild ska vara lite brutal på något sätt, va? Om det sen är sex eller vad det nu än är, men det ska skaka om en. Men det är den bildupplevelsen man är uppväxt med och tro att man ska förmedla. Men vad det har landat i hos mig är ofta en mer melankolisk, stillastående, reflekterande bild. Jag är ingen som fångar saker och ting i flykten. Jag är dålig på det. Anklagad i begynnelsen av min fotoperiod då att jag gjorde väldigt teatrala bilder. Iscensatte, tog i liksom med känsloupplevelser och sådär. Men då när jag började med den där typen av bilder, då var ju liksom fortfarande den dokumentära traditionen härskande i Sverige. Och man kallade min fotografi då för subjektiv fotografi. Det var något väldigt nytt på 80-talet i Sverige. En ny era. Vad jag försökte var ju att någonstans bottna de lekar eller idéer och bilder vi gjorde i någonting som jag antingen upplevde där personen gav uttryck för eller... Det var en tolkning kan man säga. Och så möttes man halvvägs, va? Du var en av de första fotograferna som använde stylister i ditt arbete. Delvis därför att jag höll på med sånt själv. Alltså, det var egentligen så jag började mitt fotograferande. Att jag arrangerade bild åt andra. Både fotografer och filmmakare. Vad kostymtecknare heter det numera. Men jag gjorde har tre långfilmer i Sverige jag gjorde kläder till. Så att jag var väldigt van vid att liksom ta verkligheten och sen så kanske justera den lite grann. Så att det var roligare både för motivet för mig själv och det blev liksom renare bilder. Jag ville skala bort en massa genom att tillföra. En av de sista jobben jag gjorde för Månadsjournalen var ett porträtt på Ulf Linde. Och det var ju ett så kallat totalt ostylat porträtt. Jag åkte dit med en kamera och vi tog bilder på en parkbänk utanför Tyska galleriet. Och jag blev väldigt förtjust i de här bilderna just därför att de representerade liksom en övergångsfas mellan det alltför arrangerade och det som bara fick bli av ett möte. Att jag vågade lita mer till det. Du har exotiskt blod i ordna, vet jag. Ja, så exotiskt är det inte, men det är ryskt. Och det kanske är exotiskt, men det är inte så långt därifrån. Via Finland, där jag föddes, så kommer mina... Både på mammas och pappas sida från Ryssland. Så är det. Men pappa var ryss och född i Ryssland. Så att jag är uppväxt med att höra ryska, för jag kan inte ett ord. Jag ville besöka både judiska platser och se Östeuropa i sin helhet. Liksom. Den tunga, gråa, melankoliska tillvaron som jag inbillade mig att den såg ut där ville jag vara med om och dokumentera för att öst höll på att bli väst och allting suddas ut. Så att det var inte bara en fasa, det var någon slags märklig dragningskraft det utövade på mig. Du fotograferade koncentrationsläger bland annat. Jag kände att jag var tvungen att åka dit och titta hur det såg ut. För att jag hade ju bara sett det på film. Dramatiserad och dokumentär version.
Och jag blev chockad av att se hur välbevarade alla de här ställena var. Det trodde jag inte, va? Kunde du känna ett personligt engagemang? Nej, det kan jag inte påstå, för att tiden... Det har gått för lång tid. Det som skedde var någon slags... sorgarbete lite grann så där, som man kan känna när man går på en kyrkogård. Alltså. Men det var... Det hade förflutit för lång tid. Så att det drabbar ju inte en på det liksom aggressiva sättet, va? Det fanns ju inte liksom blod på gatorna, va? Men... I recensionen efteråt så fanns det en del kritiska röster som menade på att det blev liksom för vackra bilder av dessa hemska miljöer. Mm. Ja, jag tycker det var ganska intressant. Varför kan man inte få tillåta sig, jag menar, sorg och känsla av melankoli och sådär kan ju vara en vacker känsla. Jag var inte där för att återigen gestalta grymheterna, utan det var en högst privat upplevelse. Att jag tittade in i de här vråerna och knappt urskilde ett skeende. Så, jag tycker det är intressant att man först kanske tyckte att oj, vilka vackra bilder. Och sen, nej men vad föreställer de egentligen? Att man drogs in av ytan och sen greps av innehållet. Va? Jag tycker det uppstår en spänning på det sättet. Vad var det med Indien som fascinerade dig? Ja, alltså det är ju så absurt allting att i den här fattigdomen och som man kan tycka som västerlänning, eländet, så finns det ett lugn hos dem och en humor, ett sätt att liksom tycka att ja, men så att de har ju kanske ett liv till och det är en nyttig lärdom för oss som kommer in och ska bara producera till varje pris inom givna tidsramar. Att man liksom chockas av verkligheten där. Och man får anpassa sig. Och det är jätteskönt. Men det var inte bara en resa i olika kulturer och värderingar, utan också en tidsresa, har du kallat det. Ja, det var det ju på fler sätt. Därför att jag använde mig av en gammal teknik. Jag är ju både väldigt intresserad av teknik och väldigt ointresserad på en och samma gång, motsägelsefullt nog. Men jag hade kommit över en serie gamla glasplåtar, heter det, som var en metod man fotograferade på innan cellulidfilmen kom, alltså den mjuka filmen. Och de var ju då från 30, 40 och 50-talet och... Jag började samla på mig lite grann och upptäckte att de hade kvaliteter som var helt fascinerande. Sen till slut fick jag ihop så pass många så att jag kände att de här vill jag ta till ett land, en kultur som känns också gammal, va? Och då blev jag inspirerad av gamla tiders kolonialfotografi. Där man just åkte till de här länderna och fotograferade med stora kameror och glasplåtar. Överhuvudtaget så verkar du väldigt intresserad av tid, förfluten tid. Ja, det kan man nog säga. Jag skäms ibland lite för det där. Så tänker, gud, herregud, nutiden och det är ju här jag lever. Men så tycker jag trots allt att det gör jag ju och jag har det ju runt mig. Och varför ska jag gestalta den? Jag tycker det är mer spännande att göra bilder som både hämtade kanske ur dåtiden men eller skapade för minnen ur gamla stämningar. Det är ett slags tidlöshet som jag vill åt. Nutiden är ju, den är ju väldigt bestämd, va? Man vet ju exakt på en bild om vi säger att de kläderna eller den och den miljön och då ser det ut så här. Jag tycker det är härligt att bilder förmedlar någonting men att man inte riktigt vet vilken tid de är tagna i. Jag hittar väl någonting i det som jag tycker att jag saknar och som alla saknar idag. Vi pysslar så mycket med verkligheten att vi behöver odla de här sidorna hos oss. Ge oss tillfälle att drömma oss bort eller ja, reflektera.
tystnad tycker jag mycket om. Brist på action, motsatsen. Stillhet. Men det står ju i kontrast till ens tillvaro hela tiden. Det är därför man dras till det. Du har kallat dig själv för en romantisk nostalgiker. Mm, så kan jag ju se mig själv utifrån. Romantik, ja visst. Alltså, jag tycker romantiken är en underskattad. Och framförallt, den är förstörd. Romantiken är banaliserad. Det var en mycket seriös rörelse från början. Men numera så är det något nästan fult att vara romantisk. Och att pyssla med skönhet, det är också inte så bra. Det ligger inte riktigt i tiden. Men mycket tror jag faktiskt att folkkonsten har förstört romantiken genom att banalisera den. Allt ifrån gråtande barnen och allt det där, va? Ditt intresse för naturen, var kommer det ifrån? Bristen på tillgång till naturen när jag var liten. Jag var ett stadsbarn och hade inget landställe. Åkte till Finland ibland och badade bastu på klipporna. Men jag hade i princip ingen kontakt med naturen. Så att det var en uppdämd längtan som till slut liksom fick en plats. Du håller på med ett naturprojekt just nu. Mm. Jag håller på att göra en bok för Rosendals trädgård där ihop med Lasse Krantz. Som jag påbörjade förra året och fotar lite grann i år. Och det är väl tänkt att den ska komma ut om ett år eller ja, det blir 2000. Vad är det roliga och det svåra med det? Ah, gud, så naturen är vackert. Och hur ska det här kunna bli en bild, va? Det dofter, det är naturen. Det daggen, det regnet, allt det där. Går det fånga dofter i bild? Nej, det gör ju inte det. Skulle jag kunnat måla så tror jag inte att jag hade fotograferat. Men jag är avundsjuk på dem som kan det. För att då är du ännu friare från verkligheten. Jag måste ju hela tiden jobba med verkligheten och sen försöka luckra upp den. Så att den blir mer betydelselös, va, för upplevelsen av bilden. Hämtar du inspiration från konsten? Ja, massor. Anselm Kiefer, Christian Boltanski, Gerhard Richter, han jobbar väldigt fotografiskt liksom, på något sätt, men det finns en slags bro där med måleriet och fotografiet som är intressant. Och det är väldigt inspirerande och väldigt frustrerande att se vad de kan åstadkomma. De slipper kameran. Alltså jag har vissa problem när jag ska fotografera, va? För att då tar jag bort min spontana upplevelse och gör det till en bild istället. Går in som yrkesmänniska och så får jag inte upplevelsen. Att jag vet inte vad som är viktigare ibland. Jag brukar skämta ibland och säga att när jag blir gammal och excentrisk så ska jag iscensätta fotograferingar med allt vad det kanske innebär av arrangemang och ljussättningar och smink och vad det nu kan vara. Och när allting är klart då, efter många timmars arbete, så ska jag bara titta på det och ska säga tack.